morgon på er och välkomna tillbaka till mig och min kanal. Det är onsdag och det är vloggonsdag. Det var faktiskt ganska länge sedan jag filmade en vlogg nu, så jag tänker att ni får hänga med idag, helt enkelt. Dagens outfit är inte svårare än så här. Blåa jeans, kappa, vit stickad poloväst. Och sen ska jag ha mina nya vinterskor som jag beställt. Jag köpte dem här på Black Friday, jag tycker att de är så jäkla snygga. Jag har kollat på dem jättelänge. Jag har skolan den här veckan i skolan och sen är vi distans i 2 veckor. Så vi har ju haft exakt alla prov den här veckan. Men sånt i livet, hörni. Jävlar vad brun det var då. Har du solat eller? Nej, det är bus. Alla, vi ska köpa jultröjor idag. Ska du också ha en? Ja. Vi ska baka pepparkakshus på fredag. På fredag? Alltså jag är redan sen och här ställer du dig att vi ska börja filma. VM. I Filip pepparkakshus bygger. Det är jag och några andra lag som ställer upp i den här tävlingen. Och det är på liv och död. Så vi måste fixa outfits. Det är planen. Nu har vi svenska och vår lärare på distans. Så vi ska sitta och skriva uppgifter. Och jag ska äta min frukost. Har du smakat den här? Nej. Jag smakar den är skitgod. Skål. Oj, kolla vad det är rätt. Hallå. Det är så här rostmacka som inte är rostad. Ja, och det är liksom december och jag är blek som fan. Kolla liksom skillnaden. Och det är mörkt ute och jag sitter och äter den här i skolan med min lärare på distans. Skål hörni, livet. Hösten 2020, den var rolig. Jag väntar till helgen barn. Men gör inget på helgen förresten, det var inget, jag skojar. Nej, nu har vi fått från idrottsläraren juldans. Vi ska då dansa och lämna in en video när vi dansar. Nej tack. Men vi gör det på fredag. Jag måste ju lära mig den också. Ja, men det går inte, det är så intressant. En bil utanför en camping. Det här är varför jag aldrig skulle kunna skaffa en redigerare. För att alltså, folk får inte ens, alltså folk kan ju liksom anmäla. 97 tydligen. Ta på hakan. Det är harmoniskt idag känner jag. Frukost en dag. Tjoho! Helt ärligt nu, 2 saker. 1. Vi måste sluta säga att, eller vi måste sluta svära. Det här, jag tar ett seriöst snack med dig nu. Sen en sak till, man måste sluta säga att man är trött hela tiden. För att man men är hur fan ska man sluta säga att man är trött hela tiden när man är trött? Nej, för man kan inte vara trött hela jävla tiden. Man borde komma till en punkt där det planar. Där man inte är trött längre. Det är liksom, det är vardagskänsla. Alltså. Det är liksom sån jävla stämningssänkare. Men det är för att när någon säger så här, hur mår du? Då känns det som att det är lite kort och bara bra. Så man säger alltid så här, jag är bra, det är bra, jag är bra. Det är bra, men jag är lite trött bara. Exakt, men vi ska sluta med det nu. Jag ska börja säga, det är bra, jag är skitpigg idag. Du brukar ju säga det, ibland. Ja, ibland kommer jag ju med en bra humör. Nu har vi haft svenska och vi ska ha SAM nu. Vi ska ha, vad heter det? Föreläsning. Jag tänkte så här, redovisning. Föreläsning i aulan. Om FN, för vi har FN-rollspel. Vilket land fick du? Dagens lurre. Jag vill liksom ha en föreläsning om FNs ungdomsförbund. Och nu hur lång rest har vi? Jag tror vi börjar 13:40. Ja, klockan är 20:20. Så 40 minuters rast. Eller ja, vi ska skriva på vår landsanalys på samman. Och sen har vi bilprov. CTA-del. Vad ska vi göra efter skolan då? 1 och 3. Plugga! Okej, en lite rolig sak nu. Jag har tänkt på vad du säger nu, för du får inte prata. Sen säger jag jävla namn. Nej. Sen, jag blev en solo rider. Du börjar ro den här båten ensam. Så har jag blivit snyggare, eller? Så har jag pluggat mycket mer. Jag kom till punkt. Gymmat mycket mer. Lagt upp fler videos. Mm. Och varit gladare. Så jag vill inte men ändå, jag vill... nej, jag kommer till knorren nu. Knorren kommer. Här har vi 4 saker. Ändå så är jag helt redo och börja om igen. Alltså jag står ju liksom i båten och ropar efter passagerare. Alltså det är så här, hallå, vem som helst! Fast det är ju inte heller vem som helst. Nej, det är verkligen absolut inte vem som helst. Alltså jag trivs jättebra i mitt liv just nu. Jag gör verkligen det, alltså helt ärligt. Jag tänkte på det här igår när jag skulle sova att jag är helt fine med allt.
Man ska inte hålla på och crava någonting heller för roligt. Och jag, nej, jag mår så jävla bra. Faktiskt. Jag kan ju också meddela att jag inte har antikroppar. Det är helt starkt. Alltså kan någon förklara för mig hur vi inte håller på corona egentligen? Jag tog ett antikroppstest. Alltså, min sak med det är att jag kan ha haft antikroppar som har försvunnit. Liksom. Och det förvånar mig också för att jag är liksom, mitt immunförsvar har alltid varit, alltså, skit. Jag du blir liksom, ju sjuk på 2 sekunder. Blir det. Mm, jag blir sjuk om någon andas i samma rum som mig som är sjuk. Det är helt stört. Alltså jag blir ju magsjuk 5 gånger på vinter. För att jag har haft problem med min mage och sådär. Och immunförsvar sitter ju många. Så jag har ju alltid varit jättesjuk på vintrarna. Men sen, den här pandemin har kommit, så har jag aldrig varit så här frisk. Det är jävligt magsigt. Nu har min klass har provsat så här. Inklusive IDIS. Men jag ska göra det senare för att jag kunde ingenting. Så jag ska göra det sen, så jag skippar det. Så jag håller på att skriva om liberalism. Det var kul, lite ögonsminkning som har försvunnit. Kul. Gud vad sjukt, det här var ändå lite. Jag trodde att jag hade fått hybris. Men jag började med sånt här. Vill du ha outfit efter dig? Det kan ni få. Det kan ni absolut få. Med nya. Kofta. Eller topp, New Yorker, skål, Stan Smith som är sjukt äckliga, byxor är från Viktor som jag har sytt in för att det är äckliga sådana vita. Jag tycker inte vita byxor längre, så att, Det är bra. Ja, så vad gör vi nu? Lite breaks kanske jag har med senare. Vad säger man till program? Kom tillbaka nästa vecka om ni kan och vill och vågar. Det är sen på dagen. Alltså, knasen, hörni. Alltså, vi är så trötta. Vi hade precis juridikprov, det gick så jävla dåligt. Nu måste vi flippa sig. Så nu måste jag råfucking plugga den här veckan, för att nästa onsdag har vi prov. Tanken var att vi skulle plugga nu efter skolan, men det kommer inte hända för att båda vi mår piss. Alltså, jag har typ migrän och hela skiten. Så vi ska åka till Macken och köpa kom. Sexigt. Han som jobbar var jättegullig. Romantisk. Han tittar på oss och bara, jag bara, vi ska köpa korv. Han bara, det är 2 dubbla eller? Han bara, ser vi ut som 2 tjejer som vi beställer 2 dubbla? Och så tack till Filippa, jag tog en kabalos. Men det är så jävla stelt. För att vi kan stänga av det. Content. Ja, det hade varit jävligt kul content, men alltså det, jag kan inte säga sånt. Käka korv och prata om korv. Aj! Vad? Vad? Mitt fucking sår. Jaha. Vad? Vad? Aj! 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 Vad? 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 Aj. Hon har så herpes i käften. Nej, jag är inte herpes. Jag har bitit hål i läppen. Ja, men jag biter massa hål i läppen. Ser du ut så när du killar? Stackars kille. Stäng av. Hallå, eller? Sådär då, hörni. Då var det dagen efter. Klockan är 9. Jag filmade inget mer igår. För att det var en tråkig dag. Nej, men alltså du vet, det är det gamla vanliga skitet. Jag sitter och håller på med datorn. Och jag kände att, nej, det håller fan inte måttet. Så nu är jag här idag och ska försöka liksom fixa till det här då. Jajamän. Klockan är 9 nu, jag sitter utanför skolan. Jag har handledarmöte om 5 minuter med min marknadsföringslärare. Jag ska skriva en lång företagsanalys och rapport som ska vara inne i januari. Så alla vi som läser den kursen har liksom ett 15 minuters samtal med honom. Där vi pratar igenom allting. Alltså 15 minuter, det är jävligt länge. Jag vet inte riktigt vad jag ska leverera de här 15 minuterna. Jag har ju behövt prioritera allt annat än marknadsföringen. Förra veckan hade vi prov hela veckan. Och sen den här veckan har vi prov hela veckan. Nu går vi på distans i 2 veckor, då har vi inga prov. Och sen har vi alla prov efter jul. Så de har ju liksom fått pressa ihop allting tills nu. Eller ja, vi har ett matteprov nästa vecka. Men på de här 2 veckorna har vi haft minst ett prov i varenda ämne. Och jag har inte blockschema, så att jag läser liksom alla ämnen plus tillvalskurser. Så det är jävligt mycket nu, hörni. Men sånt är livet ibland.
Och det har ju faktiskt löst sig. Jag tror jag ska få tillbaka mitt prov idag också. Grejen är att jag vet inte ens vad jag pluggar till. För jag vet inte ens vad jag vill plugga vidare. Så att det är liksom lite komiskt att jag tar mina betyg så jävla seriöst. Men det ska man göra, hörni. Bra närvaro. Alltså det är så, jag tycker, alltså helt ärligt, jag vill alltid ha det så här i skolan. Det är så tomt, alltså det är så skönt. Alla klassrum är typ lediga, så vi kan liksom sitta och chilla vad vi vill. Mm. Det brukar ju vara smockfullt på den skolan, för det är ju skitmycket elever och jättefå klassrum. Jag ska jobba med tur. Men inte idag igen. Jo men det har jag filmade inte igår kväll för att det var ju verkstad. Yay! Jag är fortfarande still i denna. Don't you worry. Don't you worry. Flexa med våra datorer. Ska vi flexa med våra 5 år gamla axlar? Ja! Vår andra uppgift är alltså då att vi ska kolla typ sådär. Mat och miljöpåverkan på maträtter. Och det är ganska roliga maträtter. För att min maträtt, jag tar en mango till hämtaren. Global. Din maträtt består av korn som är stekt i rapsolja. Jävla mycket du har skrivit. I korn har du pasta och rödbetor och till efterrätt tar du en apelsin. Jävla 90 guss. En skön apelsin. Av detta bildas ett ämne, myskoprotein, som sedan extraheras och värmebehandlas. Efter detta tillsätter man ett bindmedel, förutom det här liksom. Jag har, din maträtt består av tonfisk som serveras med sås, gjord på kokosfett. Va? Till tonfisken har du ris och broccoli. Så jävla äckliga rätter. Nej men alltså tonfisk är det äckligaste som finns. Och så blandar du med liksom dressing. Nej, liksom som man har till vanlig sallad. Kryddor, lite olja. Och sen lite mangoraja. Eller dressing. Mangoraja har man tar kyckling. Det är tonfisk. Nej, alltså folk. Fan, vet ni hur bra tonfisk är? Vet ni att det är tonfisk är det mest proteinrika vi har här hos människan. Alltså det luktar. Ja det gör det. Jag vet inte, om din fitta luktar så, då har du problem. Rapsolja framställs genom antingen varm eller kall pressning av rapsfrön. Rapsolja anses mindre farligt för miljön. Om du vill haffa, gör som Ida. Det funkar så jävla bra. Men helt ärligt, jag är en grabbtjej, jag kan inte igen. Så, när vi gick på halloweenfest så klädde vi liksom ut oss till grabbar. Vi kommer in på den här festen. Jag är iklädd stor paljettröja. Alltså den går ner till, alltså du vet, knävecken. Jag har liksom baggåliga jeans och stor jag är helt såhär liksom, bam, såhär tjena grabbar, bakifrån och vem kräft. Jag möts av alla tjejer liksom pushat, alltså bröstet. Och bara blod rinner ner såhär emellan och vi bara, hej. Ja, det var liksom kort, alltså muskorta klänningar. Muskort, alltså. Vi kommer in och vi liksom såhär, hej, om det var någon som undrar vilken som var osexiga så är det jag och jag här borta. Alltså jag blev klar med min uppgift så jag är skitnöjd för nu kommer jag typ såhär fyra, vad är det, varje lektion är 2 timmar och det är 4 lektioner som jag kommer ha ledigt. Ska vi jobba med det här? Ja, det är jävligt mycket tid och jag är klar. Det hörni, det är känsla. Bättre än mycket annat man har varit med om på senaste. Det här är de dopaminkickarna jag har i min vardag. Att jag är fan vad sorgligt. Jag tror ingen förstår att jag gillar liksom champignonsoppa som om det, jag älskar det som att det var det är mitt stil. Alltså det är, jag har inga ord, nu hör jag på mig. Alltså det är så jag tror att du drev att du kommer vara överlycklig om att det var champignonsoppa liksom. Jag driver inte ett jävla skit, vet du gott det här. 2 knäckemackor, lyxigt som van. Ja. Här har vi Siggeboys här. Lyx. Ja, det är läskigt. Med fisk. Sådär då hörni, då har man slutat. Klockan är 2, eller ja, 2:02. Och jag sitter på parkeringen hemma och har precis gått hem. Det hade matte som sista lektion. Och jag lackade upp hela klassen för att alla pratade. Jag låter som värsta psykopaten. Och folk i min klass som inte hänger med mig utanför skolan tror säkert att jag är det. Men sånt i livet. Men nu hörni, ska jag i alla fall plugga. Planen var att jag skulle åka iväg och plugga. Men jag sätter mig hemma för att jag vill verkligen vara effektiv idag. Jag måste gå och lägga mig tidigt idag. För att imorgon ska jag göra en väldigt stor sak. Alltså det känns så konstigt att jag får säga det. För att när den här vloggen släpps så kommer jag redan ha droppat det på Instagram. Men jag vill inte droppa det så här utan jag vill droppa det i morgonens video. Och då vill jag se pigg och fräsch ut. Jag vill inte se trött ut. För jag har lite påsar under ögonen nu för jag har sovit dåligt hela veckan. Så jag ska plugga nu så måste jag också städa undan jävligt mycket och fixa. Så ska jag redigera en video också. De ska upp till er, en vlogg. De gick precis ut med att alla gymnasium kommer att övergå på distans. Heltid. Nu, alltså för typ 10 minuter sedan. Och ja, jag skulle ändå haft distans fram till jul. Det enda är väl att jag vet inte om vi kommer få göra våra prov på distans nu. Thank you.
Sådär hörni, nu har jag städat som satan här. Jag har städat här i kontoret, sovrummet, alltså hela skiten. Så nu är allt rent och fint inför imorgon. Väldigt bra. Satt då även upp den här lilla julbelysningsgrejen. Jag trodde att det skulle se väldigt konstigt ut först eftersom det var en. Men jag tycker typ ändå att det blev gulligt. Så att ja, därför var det. Nu är klockan 17.05 och jag ska ta bort alla mina smycken. Och ta bort mitt smink. För att jag ska åka iväg och hämta 2 stycken paket. Och sen ska jag även sola lite solarium inför imorgon. Så att jag är brun och snygg. Det är ju alltid väldigt mycket åsikter om det här med sola solarium och grejer. Men ja. Jag gör det ibland. Inte hela tiden. Och ja, vad ska jag säga. Jag hatar brunt och sol. Tycker att det är skitjobbigt. Så jag brukar köra body lotion med färg i. Och sen så solar jag då ibland. Och så kör jag Ida Vargs brunt och sol i ansiktet faktiskt. Den kan jag verkligen rekommendera dock. Den är skitbra. Men när jag har hämtat paketet ska jag även styla och fixa allting inför imorgon. Alltså det känns så konstigt att jag inte kan säga. Eller jag kan ju typ säga. Ni kommer fatta snart. Och om ni följer mig på Instagram så vet ni. Det är typ det största jag gjort och det roligaste jag gjort. Och någonting som jag har jobbat på väldigt länge. Ni kanske kommer ihåg att jag sa till er att jag hade 2 stycken projekt och hemligheter som jag jobbade på. Och det ena var ju hemsidan som jag droppade för länge sedan. Och det andra kommer nu. Den 9 december. Och det är verkligen någonting som jag har lärt mig jättemycket av. Och som jag vill göra så mycket mer av i framtiden. Och som är väldigt annorlunda ifrån när jag tänkte. Någonting jag verkligen vill göra mer av. Så imorgon ska vi då alltså fota. Och på grund av corona kommer vi göra det hemma hos mig. Lite ut och sådär också. Men det kommer regna så att vi ska plåta mest hemma hos mig. Och därför har jag nu fixat allting. Om ni inte är allt för dumma så har ni nog fattat at this point. Men ja. Nu ska jag slänga på mig lite kläder, ta bort mitt smink och åka iväg. Det är så himla bra för att mitt postombudsställe har en app där man kan ta en lapp i mobil. Och även se hur många som är i kö. Och jag bor så himla nära så att jag brukar liksom ta en lapp när jag åker hemifrån. Till exempel nu kan jag se att det är 12 i kö före på posten. Och då så tar jag en lapp när jag åker hemifrån så slipper jag stå där bland alla folk för att jag vill inte göra det. Så det är faktiskt skitbra. Appen heter Q-cloud. Jag vet inte om den funkar på alla ställen. Men kanske. Jäkligt bra tips i alla fall. Okej hörni, det här känns så jävla konstigt. Alltså jag har tagit en nummerlapp i mobilen så jag sitter i bilen och väntar. Och jag låg precis ut på Instagram. Och avslöjade den här grejen för er. Jag lade ut på Instastory. In och kika där. Alltså livet hörni är så jävla... Det är verkligen... Nu kommer jag börja gråta liksom. Nej men... bra att man är psykiskt stabil. Alltså det här är vad jag vill ägna mitt liv åt. Jag låter som största tönten, men det är verkligen så jag känner. Sådär hörni, nu är jag hemma. Tänkte göra lite mathåll. Jag var både på Ica och posten och solade. Och allt tog så jäkla lång tid, så nu är jag ashungrig. Men jag köpte en purjolök, 2 gurkor. Det här brödet och det här brödet. Halloumi, rucola, kiwis, tonfisk som alla hatar, som jag älskar, och yoghurt. Nu ska jag käka, jag är så jäkla hungrig. Nu har jag ätit. Alltså jag blev på så dåligt humör när jag är hungrig. Men nu kan jag prata mer igen. Jag hämtade nämligen paket och det här är saker som jag beställt på Black Friday. Och min fråga till er är, vill ni att jag gör en Black Friday-haul? Alltså en osponsrad Black Friday-haul. Kommentera där nere. Sådär då hörni, då var det dags för mig att sova. Det gick ju verkligen så bra med att jag skulle sova tidigt. Inte. Jag har på och försökt ladda upp en video i 2 timmar, men den failar gång på gång. Jag vet inte varför. Men verkligen tack för att ni hängde med idag. Jag hoppas att ni är lika taggade som jag. Ja, ni kommer få följa med imorgon också. Imorgon kommer bli en jäkligt rolig dag. Jag är väldigt nervös och lite orolig och rädd typ. Men samtidigt jäkligt, jäkligt taggad. Jag tror att det kommer bli kul. Och lärorikt. Jag tror att jag kommer känna mig mycket bekvämare efter imorgon. Taggad är jag. Man ska fan inte klaga hörni. Tack för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att prenumerera om ni ser gärna mig. Glöm inte att hålla koll på mina sociala medier närmaste veckan. För vad som händer. Följ mig på Instagram också. Tack för att ni tittade. Jag är tillbaka nästa vecka om ni kan, vill och vågar.